King. What up, man? Hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Sjukt bra! Sjukt bra! Välkommen till Idol! Tack så mycket! Kul att ha dig här. Kan du inte berätta lite om dig själv? Heter Emanuel, fyller 24 sommar, jobbar just nu inom charkuteribranschen, inte lika testbutik. Känner du att du är Idol 2016 nästa vinnare? Ja. Mm. Det är mitt år. Det är ditt år, okej. Okay. Yeah. Mm. Då så, då vet vi det. Ja, precis. Vad ska du sjunga för oss idag då? Jag ska sjunga en lite långsammare version av Crazy med Gnarles Barkley. Intressant. Mm. Okej, okay, spännande. Får köra. Ja, visst. Mm. I remember when I lost my mind. There was something so precious about that face. Even your emotions had an echo in so much space. So when you're out there without care, man, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. No, I just knew too much. Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. Maybe I'm crazy. And I hope that you were having the time of your life. But think twice, it's my only advice. Ooh, come on now, who do you think you are? Lord, bless your soul. You really think you're in control? I think you're crazy. Yeah, I think you're crazy. Maybe you're crazy, just like me. Tack. Intressant faktiskt. Det var inte vad jag förväntade mig alls. Nej, inte alls. Ja. Häftig röst, häftig känsla då. Du njuter verkligen av att sjunga. Vi har pratat om det lite här idag. Att det är viktigt att man faktiskt njuter av sitt eget ljud. Mm. Det man producerar. Men tyvärr så njuter för dig själv. Alltså det kan komma någonting väldigt speciellt ur det här, känner jag. Någonting som är unikt liksom. Ja, det är en så här hybrid. Ja. Mm. Mm. Ska vi rösta? Vi röstar. Ja, då röstar vi. Ja. Jag kan börja då eftersom jag känner mig ganska trygg med vad jag ska säga. Jag tycker att du har någonting i din röst som är värt att få en chans. Det ska bli jättespännande att se om du kommer till slutaudition vad som händer där. Så du får ett ja av mig. Tackar. Mm. Ja, men verkligen. Det finns någonting speciellt och unikt med dig. Och det är bara utstrålning och självförtroende och karaktär du ska jobba på. Så har du hela paketet. Jag röstar ja. Jag röstar också ja. Boom! Det är bra faktiskt. Grattis. Tack. Du är bra. Ja. Äsch.